Hallå allihopa, välkomna tillbaka ska ni vara till en ny video på min kanal. Idag släppte Kevster sin första death run tillsammans med sin best mate Jonelid. Och jag ska ge mig på den, jag tänkte jag. Jag ska göra ett gott försök. Vi vet hur det brukar gå allihopa, men vill ni själva testa den så står koden precis där uppe. Men jag tycker vi kör igång på en gång. Let's go. 12 levelar, 12 coins. Clues in the back of your head. Don't forget, never mind. Feel free to record and run your upload to YouTube. Make sure to tag the video caster. Yes. Man kan skippa varje level om man vill. Efter man har gett ett gott försök. Tänker att självklart ska vi prova alla levelarna först. Men han har gjort det så snyggt att man faktiskt kan skippa om man känner för det, om man inte klarar det. Vi börjar som vanligt. Koncentrationen är på topp, mina vänner. Ja, men första nivån dirr, alltså. Let's go. Det här såg jag på hans video någorlunda. Och det är inte så man han visade att man skulle göra. Mm. Varför tar du tvärstopp? Jag trycker ju framåt. Hoppa då. Jag hoppar för långt på den. Tilt mode. Jarro! Kom igen. Jag måste komma högre. För högt. För snett. Hur fan ska jag klara hela den? Om jag inte ens klarar första hoppet. Jag måste hoppa också. Oh my god. Och så aktar vi taket där. Men vad fan, det går ju inte ens komma över. Men Kevin. Kevster. Kevin, my man. Så här kan man ju inte göra. Det går ju för fan inte ens komma igenom där, Kevin. Design flaw! Vad är ditt videobevis på att du har klarat den här jävla banan då? Back to our return here. She's sending me a message. Du borde lägga av redan nu. Men jag kan inte! Jag vet att det är dåligt. Men jag klarar inte av bounce pads alltså. Jag är så dålig på det! Han studsade visst på den. Så vet man ju inte vilka delar man kan stå på och inte på de här jävla grejerna, eller? Inte där, i alla fall. Han ska man ta vägen nu då? Jävla traps någonstans, va? Jo, här uppe är en. Nu ska vi vara smarta här. Vi ska inte ramla ner på det första. Vi ska gå hit och hoppa inåt. Så om jag missar, då ramlar vi rätt ner på båten. Typ sådär. Nope.
Nope. Triggas den inte om jag är här uppe? Men där är ju dörren. Jag måste alltså komma hit en gång till. Jag måste öppna den dörren först. Jag bajsar ner mig alltså. Ska man upp här nu eller? Eller vad ska jag nu? Kan man gå utan att den... Det här ser inte klarbart ut. Jag vågar inte gå längre. Den puttar ut mig. Kevin. Vad fan ska jag? Och det var så. Herregud. Jag dör. På sista. Oh my god. Okej. Alla såg att jag klarade det. Jag springer förbi med tanke på att inte göra videon för lång. Jag tycker det är supernice att de har lagt in skip level. Även om man inte, man vill ju klara det legit liksom. Men just det, här skulle man ner. Skulle man inte. Man vill ju klara den, men det är ju för att videon inte ska bli för lång, tänkte jag säga. Man ska landa på den först. Okej. Okay. Okej, okay. Nu är vi här på. Jag vet inte ens om det är dit jag ska, alltså. Miss igen. Okej. Okay. Ännu en gång här. Nej, så springer jag fortfarande. Ah! Okej, okay. Let's go. Vågar man stå där nere eller ska jag satsa upp dit på en gång? Okej, om ni kollar mina deaths. Innan jag kom hit hade jag kanske 10. 60 gånger har jag dött på denna. Nu vet vi hur den är. Row, row, row your boat. Ja, ja. Okej. I don't know where to go. Eller är det någon sån här grej kanske? Fan, ingen aning. Fick jag mig på sånt här. Min är fan lätt om ni jämför med detta alltså. Kan man ens komma upp där? Där går man ju rätt igenom. Kjola upp. Nej, det går ju inte. Jag tror inte på att detta går alltså. Jag tror han ljuger för oss allihopa. Och inte nog med det, utan då kommer man hit
Där det är f***ing omöjligt att komma upp. Är det någon som kan berätta för mig hur man gör detta? Kolla, det går ju inte att hoppa där ens! Oj. Speedrun-bana. Nummer 7. Let's go. Jag är fan glad att jag klarar några av banorna bara. Nej men just det. Måste stanna på den plattformen lite där. Jag får lite mer. Då står ni bara med. Står ni vad jag menar då eller? Som jag sa, ni tyckte min bana var svår. Ja, men så träffar jag den lilla pillefjonken som sticker upp där. Och igen. Vad gör jag? Jag trodde det svåra skulle vara att hinna. Jag kommer inte ens förbi i två första hoppen. Innan jag får ett fullkomligt utbrott och slår sönder någonting, så tar vi och tackar för mig. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Vill ni se när jag plågar mig själv på detta viset ännu mer, så glöm inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att kommentera någonting fint. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott. Hej.